Hejsan, mitt namn är Marcus. Jag är en av krönikörerna här på Lärarnas tidning. Vi sitter också på ett år där alldeles för många lärare har fått jobba alldeles för mycket. Och det beror på att lärare är alldeles för få till antalet. Vi har en akut lärarbrist. Positiva i det är att allt fler politiker, väljare, journalister har börjat förstått att någonting måste ändras här. För att vi i framtiden ska få fler människor att vilja jobba som lärare. Och för att vi som jobbar som lärare nu ska få en bättre arbetsmiljö. Och 2018 blir väldigt viktigt för Lärarförbundet och för Lärarförbundets medlemmar. Först har vi ett avtal som ska skrivas. Sedan har vi ett val och avslutningsvis en kongress. Och jag tror att vi behöver fokusera mer på de frågor som gäller alla lärare. Arbetsmiljöfrågor, arbetsbelastning. Och mindre på de frågor som gäller lön till några. Mindre på frågor om skolutveckling och karriärvägar. Och det är den förhoppning jag skickar in i 2018. Mer fokus på kollektivet. För det behövs om så många ska vilja bli lärare som behöver bli lärare. Med det önskar jag en god jul och ett gott nytt år till er läsare. Hej då!